kan producera dina egna plank och brädor genom att först såga ett block och sedan skiva upp det till önskade dimensioner. Börja med att lägga upp stocken på ett lämpligt underlag så får du en bra arbetsställning när du ska såga. Vid det här första snittet i stocken tar du hjälp av två raka brädor. Brädorna sätts ihop till en styv och rak balk med beslag och skruvar som följer med i paketet. Även hållare för att fästa balken görs av trä. Allt är beskrivet i bruksanvisningen. För det första skäret fästs balken och vinklarna på stocken. Använd ett vattenpass när du skruvar fast vinklarna i stockändarna. Spänn fast balken i vinklarna med två skruvtvingar. Dra åt ordentligt så att balken inte glider när du sågar. Tvingarna gör det enkelt att finjustera balkens höjd. Sågsnittet hamnar någon centimeter över balkens kant. Timmerjiggen är anpassad för de flesta typer av motorsågar med två svärdsbultar. Håll långt ner på motorsågens bygel så skär svärdet lätt genom stocken. När första snittet är avklarat plockas balken och hållarna bort. Lägg sedan balken på den sågade ytan och rikta in för nästa snitt. Skruva fast direkt på stocken eller använd hållarna. Vänd upp stocken och såga det andra snittet. Att såga upp brädorna där du fäller trädet har många fördelar. Du slipper tunga transporter och kan enkelt ta med dig det fina sågade virket. Spån och trärester kan du lämna kvar i skogen. Med två vinkelräta sidor behöver man bara timmerjiggen för nästa snitt. Ställ in dimensionsplattan på den blocktjocklek du vill ha. Här ställs den in på 6 tum. De brädor som sedan sågas kommer då att bli 6 tum breda. Timmerjiggen har både en skala i millimeter och i tum. Jiggen styr själv genom hela stocken. Kontrollera så att det finns fritt utrymme för svärdspetsen när du sågar. Efter tre sågsnitt är blocket klart och det är dags att skiva upp stocken. Fixera stocken för bättre stabilitet. Den här stocken kommer att sågas upp i en tums brädor. Men du kan lika gärna såga tunnare brädor eller rejäla plankor i grova dimensioner. Det går snabbt att ta ut brädorna ur blocket.
Håll ett jämnt tryck mot motorsågens bygel så blir snittet rakt och fint. Om du börjar med en timmerjig kan du sedan uppgradera din utrustning till Big Mill Basic med en balk av aluminium och justerbara balkhållare av stål. Du kan få en utrustning som passar just ditt sågbehov. Se upp för stödbrädans skruvar när du gör det sista snittet.